Så det viktigaste för er att komma ihåg är alltså att det är ett halvt tonsteg mellan tredje och fjärde tonen i skalan och mellan sjunde och åttonde tonen i skalan. Och det är så man konstruerar en durskala. Det var allt för idag. Ni får ha en trevlig helg och så ses vi som tidigast på måndag, hoppas jag. Vi ses ikväll. Ja, hej då. Hej då. Press people button. Nobody ch- My style is the bomb, the bomb, the dang, the dang, diggy, diggy. I don't want to play with the bomb, the dang, the dang, diggy, diggy. Go now, we'll sit, sit down and I watch your man all live. Verkliga händelser.